Hej och välkomna för finska för nybörjare. Idag ska vi lära oss 5 nya ord. Kuramina. Som tittar på det här programmet måste ha köpt den nya ordboken finska för nybörjare som finns i alla bokhandlar. Kostar bara 15 000. Berke pelleriola med en visselinnetäcke. Valmistus päivä meidän pana tuusuje. Tia. Kielien tutkinnan on opittojen avioteen. Böcker. Hille renti kelvu hjälpe mekki och lirja sula teki kurva taamasa ilte och hoj. Hyps. Iri liva merke lääkillere. Sku. Anta lesti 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 lemmur meikel kerille i seppe. Bil.